Nu är jag tillbaka med en ny video. Och jag har köpt en ny bil. Och det är inte vilken bil som helst. Det är Kul på Hjuls gamla S13. Som man äntligen sålde. Så jag fick köpa den här bilen. Jag sålde faktiskt min E34. Så E30 är fortfarande kvar. Och den här bilen, Adam har ju tappat motivationen för den. För att den går lite för fett. Så då tänkte jag så här, då köper jag bilen. Och sen åker jag till Örebro. Och det är till Örebro vi är på väg nu. Vi ska hem till David och Johan Skogsby, ska de få fixa ordning motorn åt den. Så ni får hänga med. Så kör vi dit. Oh, hello! Tjena! What you doing? Ja, jag har byggt den här hela dagen. Men nu är den klar. Hur fan. Vad kul. Vad säger vi om råttbot under huvudet? Fint. Här är spolarvätskan full i relän och säkringar. Stickerbom från Dollarstore. Vad fint. Vad är ens det här? Här uppe har vi liksom bruntejp på kablarna. Nej. Det är ju inte ens en... Det är inte ens en Z32 LMM. Det är alltså inte steg 3. Det är inte det? Nej. Ja, men då? Ja, då måste vi stoppa det rätt grej. Det här är ju fel. Det är ju någon som har fuskat. N62. Det ska stå Z32 där. Jag tror vi har den ligger här i garaget. Någonstans. Ja. Det kanske var svar på en grej. Gissningsvis. Det här vill jag inte heller ha. Den ska vi ta bort. Ska vi. Det här är ju... Det är ju tid för att det ska gå sönder. Allting. Ja, det är ju B230 grejer. Ja, det är inte på en B230 det där bra tyvärr. Sorry. Nej, men den har de ju kabel om här rätt jävla hejvilt. Så den här, ska vi... Vad fan, dumpventilen är inkopplad i det här. Hur gick det här till? Nej, men dra åt helvete. Hur har du sett slangen till... Slangen till laddmätaren då? Ja, den är fin. Den är ju klämd hela vägen. Klämd i dörren och så här va? Men vad fan, eller? Vad händer? Det tror jag inte har varit ansvarig om den här bilen än. Nej, det fanns lite att pyssla med.
Kia Fiffa. Ja. Men jag tänker så här då, att den här var ju tydligen inkopplad på den sidan. Och den här gör ju alltså ingenting just nu. Det gör den inte. Den är inte inkopplad ens en gång. Okej, nej, den läcker bara. David, det är någon som har kopplat in den här i dumpventilen så att man kan boosta dumpen. Fan vad nice. Så man kan... Är det mer tryck och pys då om man har en sån här boost controller på dumpventilen? Eller om jag skruvar in ratten här. Ja. Betyder det att det är... Då öppnar den. Då blir det mer skjut i kärran. Eller? Ja. Då går han som fan. Okej, schysst. Bra kopplat. Vad har vi gjort, Johan? Nu går ju typ bilen. Jag kopplar rätt alla vakuumslangar har vi kopplat rätt. Sen har vi lokaliserat den här jordkabeln till LMM:en här. Den var fastskruvad i plasten, var den här i lampan i plast. Det sitter ju plastgrejer här som man skruvar fast skruvarna. Där var den jordad. Så att LMM:en hade ingen jord. Sen är det fel LMM. Det sitter en N62. Jag vet inte var den kommer ifrån. Jag tror det är någon form av Skyline. Det ska ju vara från Z32 ska det vara. Så den måste vi byta. Ett stift var trasigt i porslinet. Vi har lånat Nykans Iridium från hans gamla 2IZ från Thailand. Den här. Mm. Så att... Men nu måste vi bara trimma in framlampan här. Vi måste ju ha lightning. Vi kan ju inte ut och fulåka obesiktat om vi inte har lightning. Så. Nej. Nej. Sen om vi fixar stripes. Så. Rally stripes. Som ni har sett förut, Adam har ju lackat bort de här stripesen. Med plastet i. Och nu har vi dragit bort allting. I övrigt då? I övrigt menar du? Mm. Nej, jag vet inte. Alltså, den är väl... Den här hasplåten är inte så nice. Den tar ju i för fan bara man är ute och cyklar på vägen. Den ligger i golvet nu. Ja. När vi står i garaget så ligger den på golvet. Det går inte att byta fil utan att det dunkar i under liksom. Det är lite spännande. Mm. Då ska vi se, har vi några lampor? Jajamän. Ja, det är jättesvårt att säga men... Lyssna på den. Det ramlar runt grejer, ja. Kör du. Är du då, David? Tvättar och mekar. Ska det bli rent nu? Ja. Ska jag säga motorn och tvätta alla delar? Jag måste borta tänderna fast bättre. Toyota Real Deal. Ja, är det då sån här va? Där klipper vi bort. Fast man kan säga att det är ju sån i den. Ja. Jo, det är tappen. Jag häller i hela ölen. Med tanke på att du har för stora tråd. Nej, jag tror inte på det, vet du. Nej, okej. Vart tar oljan vägen då? 4, jag såg ritningen idag. Mm-hmm. Till tråget. Mm-hmm. Och då ska det gå 4,2 liter med förstoringen. Okej, ja, extra ja. Nej. Jo, det var ju 4. Nej. Det var ju 4 mjölkpaket stort extra förutom originalen. Men alltså, det sticker inte ens under balken original. Men, ta det lugnt. Jag är lugn, nu ser du väl. Inte hela. Jo. Nej, jag lovar. Vad sa du? 1,5 liter extra. Vilket skitsnack. Det är 4 mjölkpaket, det såg väl alla. Nu var jag för snabb här. Torka lite på läppa. Jaha, jag visst råkar helt i hela här då. Nej. Nej. Nej då, men min jävla ostkroksnacke här börjar ju få jävligt ont. Jag börjar... Så är du pissnöd då? Ja, jag har ju inte pissat sedan jag gick upp i morse vid 6. Skulle behöva ta den nu, klockan är ju trots allt snart 23. För fan. Njurstenspicken. Det är den som stoppar. Amen. Jag har nyss torkat där, ser du. Lille gubben. Hitta det där jävla hål då. Ja.
Japp. Ja, snorfullt. Det är fullt så inåt helvete. Jag brukar också fråga, var det hål där? Mm. Mm. Bra. Då har du lite spärrpart olja här. Det är väl behövs. Det brukar ju behövas när man inte har bil. Sportcar. Har du kommit någon längre då? Ja. Förutom att motorn är stum. Ja. Den där kan ju inte sitta rätt. Nej. Små motorer. Men fan, den har ju servo. Funkar den nu? Nej. Vinner all luft när vi... Men det har ju lite med att göra att man kan inte ha upp en dumpventil på en sån här. Man måste ha en återcirkulerande. Det också. Så den släpper ut all luft med ett luft. Därav att den blir... När vi ska gå och gasa igen. På återseende då. Jo du. Så där, som ni såg igår. Så var jag hemma hos Skogsby. Och då fixar vi... Fixar vi ordning bilen så att den gick ordentligt. Så att det är nästan så att han går 100% nu. Och Adam har hållit på med den här i ett år så att... Jag ska skjutsa det snart Adam, ska du se. Men du får inte åka än. För det saknas typ 08 i ladden, laddar bara 04. Och idag har jag varit hem till Adam och hämtat ett par andra fälgar. För att jag ska faktiskt åka och besikta den nu. På en gång. Så då satt vi på andra fälgar med fina däck så att den ska gå igenom. Och sen så fick jag höja bilen också. Och sen har vi gjort en grej till. Vi har slitit bort all plast i dipp. Så kolla. Här är den alltså nu. Men det är så att jag har lite planer för den här bilen. Och jag kommer foliera hela bilen gul. Jättegul. Och sen kommer jag ha ett par vita fälgar till det. Och sen kommer jag sänka den mer än vad den var sänkt innan. Nu har vi varit och besikta. Vi fick två stycken tvåor. En tvåa på tuta som fungerar. Och så en tvåa på för hög CO för att det sitter fel luftmassmätare. Så nu ska vi fixa det och så får vi besikta den igen. Sen kan vi börja fixa med den. Så det var allt för den här videon. Så missa inte nästa, jag tror det kommer bli dunder. Han kommer bli rymden den här bilen. Ska försöka göra alla idéer och sen försöka få tag i några fälgar. Så ja, glöm inte att prenumerera. Så ni inte missar Adams bygge. Och sen då ska vi skjutsa in den här bilen. Ska jag sätta GoPro i framrutan. Ska jag få känna att den går bättre än vad någonsin har gjort när han har haft den. Så vi kör vidare. Glöm inte att prenumerera och gilla. Hej!